Hjärtligt välkomna ska ni vara till Middle Earth SPG Sweden, och jag tänker att vi fortsätter med lite unboxings, och idag så kommer vi till Snagga och Grishnak. Den här packen är ju släppt av Forge World, och det var ett tag sedan faktiskt. Figurerna, Snagga kom väl med Worf Gondor modulen, men Grishnak har ju funnits med länge, så vi ska ta en titt på de här. Jag har lite te med mig som jag kommer att surpla ur. Men det blir en ganska kort unboxing, tänker jag. Vi kan ju se lite grann på, det ser ju verkligen bra ut. Snagga är ju rolig i filmen också, så det här är en kul modell. Och jag har faktiskt inte kommit med för att öppna upp den här. För min Ugglug Scout har med att lägga lite i träda, men när den kom igång igen så tänkte jag att det här passar ju bra. Grishnak släpptes ju egentligen med Lord of the Rings Armies-boken. Och den fanns ju med långt före det, innan uppsättning. Så det är en trotjänare till Mordor helt enkelt, Grishnak. Ganska... Oj, vad med små delar. Nu ska vi se. Vi börjar med Grishnak här. Vad han har med sig. För kul. Okej. Som ni ser så är det ganska mycket olika pryttlar här. Se vilken som hör till vilken här. De bägge två håller ett svärd. Och här har vi med Snagga. Arr, riktigt fina detaljer som ni ser. Ingenting att klaga på. Svärdet ser rakt ut också. Och då tar vi väl Snagga figuren här. Vi ska prata lite grann om regler också. Han har lite spika på ryggen, så det är lite fränt. Så ser de ut. Ser ju ganska straightforward ut. Lite imponerad över att det var så många olika delar ändå. Det gör att man kan variera dem lite grann. Och Grishnak, ja, det här är ju vackert. Snabbmålat också, tänker jag. Man kanske vill lägga ner lite mer tid på Forsvall-modeller. Om man tittar på, jag tänker Grishnak som modell. Bägge två är ju vanliga orkkaptener. De kostar ju alltså 50 poäng. Är de värda, kan man tänka. Det som är bra med Grishnak, det är väl att han har Heroic Strike också. Men Fight 4 gör att han är väl kanske inte den bästa att strika heller. Men han har 3 Might, det är bra. Defense 5, och så köper man till en sköld och då kommer man upp till Defense 6. 6 menar jag. Och då börjar det bli intressant. Fight 4, styrka 4 som vanligt. Så vill man spamma ut så... Föran är faktiskt lite saker i bordet. Han har också backstab rule. Så att lyckas man liksom trappa en modell så då får han ju plus 1 på wounda. Och då blir det intressant. Han har ju 2 attacker och så dubblas de. Då kan det gå fort om man får hjälp av kompisar. Jag har med honom i min Ugglug Scout-armé, och då blir det också Snagga intressant. För att han kostar också 50 poäng. Också fight 4, 2 attacker. Jag tror det var 1 fate, 2 wounds, precis som Grishnak. Men det som skiljer honom åt, nu ska vi se, jag måste tänka efter. Vad hade han för heroic? Han hade... nu måste jag kolla i boken. Sorry. Jag måste kolla i boken. Varför? Nej, just det. Han har Heroic Challenge. Det var så det var. Jag kommer ihåg att det var någonting som inte var så användbart. Det kanske man kan använda för att utmana
någon högre tier och sen så kanske inte han vill. Eller det måste han ju, då fastnar han ju i combat då. Men jag vet inte hur användbar den heroiken är. Däremot så har han förmågan att avböja vara med i någon annan heroic. Och det är ju spännande. Man kan springa åt ett annat håll också. Så på det viset så blir det ju intressant med heroic moves och så. Jag har ju honom med i min Ugluk Scout-armé. Och där blir det också det intressant att få in både Rukaier och Scouts i samma fight. För då gör de också plus 1 i skada. Så i den kombon så får man till den så kan det bli väldigt roligt, tänker jag. Samma sak med Grishnak och den armébonusen med backstabber också, så blir det jättebra. Problemet med Ugluk Scouts blir förstås att Rukaierna springer fortare än orkerna som kommer på efterkälken. Och det får man ju jobba med, tänker jag. Men det är så det är. Ja, det var en unboxing från Forge World helt enkelt. Snagga och Grishnak. Och jag ser fram emot att måla de här figurerna. Alltid kul att få måla en karaktär lite blå, tycker jag. Det är sällan man gör i Lord of the Rings. Men Snagga är ju ja, riktigt sliskig. Jag får titta på filmen igen. Det var väl den här unboxingen. Jag får tacka för mig och kommentera gärna, eller om ni har några andra funderingar vad ni skulle vilja se på kanalen, så hör av er. Ta hand om er där ute. Morsning!